Hej och välkomna tillbaka. Jag har inte så bra mikrofon så ni kanske inte hör vad jag säger. Men vi är tillbaka i Glimmer Grey. Det är min andra runda av podden. Så det är bara för att jag hjälpte sambo med den innan. Det är min andra omgång av Elden Ring. Och det första gången tog jag Hero. Gick på styrka, men hade lite mix av quality build på den spelrundan. Den spelrundan var mot 140 timmar lång. Och i och med att det kom en ny DLC snabbt så tänkte jag att ja, men då är det nog dags att starta en ny gubbe. Som man inte är för overpowered liksom. Nu gjorde jag ett misstag att jag har rätt många runes som jag inte vill förlora. Och jag spelar jätte rockslöst. Det kanske märks i och med att jag går så snabbt fram med spelet. Men det är okej. Okay. Vi fixar detta. Meningen var att det skulle gå in lite mer ställt. Och det kanske funkar, vi får se. Varför jag tog Astrologer var enbart för att det var redan hög intelligensnivå. Samband med Dex och Strength. Så det gör att det blir lättare för mig att... nu är han ute ur gamet. Det blir lättare för mig att kombinera quality build även denna rundan. Men jag vill utforska mycket mer på Bleed, tänkte jag. För att... nu vet jag inte om de har patchat ihop allt från förr att Bleed var liksom OP. Men vi får se. Vi är i början av spelet, vi är inte så långt in. Vi är, ja, ni ser level 12. Där ser ni mina poäng. Lägger jag till 2 intelligenspoäng till, då kan jag använda Astrologer eller Meteor Start, något av dem. Vilket har högre output i, vad heter det? I styrka. Men vi är inte där än, för att den är någonstans här. I Kaelin. Nu ska vi se, har de blivit förlåtande nu? Nej, det har de inte. Så vi måste ta ut den här Archer. Jag kommer där. Okej, okay, min strategi här är inte så bra. Jag vet inte ens varför jag gick mot dem. Jag vet inte vad det är för loot där uppe. Och med 3000 runes och ingen healing så är det dags för oss att gitta. Vi kan inte gå till mappen än för att vi är i combat fortfarande, men vi har så istället, nollställer allt. Det är det som är det bästa med FromSoft-spel, att... eller bästa, det bästa de gjort med Elden Ring är fast travel. Och rätt så stor öppen värld att... ni ser själv. Det är fiender lite överallt, men det finns vissa strategiska punkter man kan välja om man vill köra stealth eller rakt på. Här uppe någonstans är deras konstellation. Jag vet inte vad det är de skyddar, men vi ska gå upp dit. Det är meningen. Det är meningen i alla fall, här uppe. Så sitt och njut och
Glöm inte att följa, like, det hjälper jättemycket.